Mami, es que voy a fatalizar. Ajá, dame una saque de fa. Tengo vista recuperando. ¿Cuál es el ajá? Ajá, yo sé. ¿Y qué te está por motivar? ¿Ya? Om ni vill, såklart. Hon verkar ju död överförtjust. Kanske var en dum idé. Hon är glad. Hon har bara lite svårt med känslor. Vänta. Okej. Jag är så glad alltså. Såg det? Och Mira är en. Eller? Ja. Bra idé. Såg det för nätdagen? Hugalad. Okay. Ja, absolut. Någonstans. Jag önskar byta igen. Vänta på vinden var dag klockan 4, hjärtinne ligger rak. Det är med en timme typ. Mina Anna-Karin vill gå till Visshållshuset. De har tydligen ett helt garage som kan bli som det där rummet. Ja, fast större. Ska vi åka nu? Ja. Ja, typ just nu. Ja. Och hur lång tid tar det? Vadå, har du något bättre för dig eller? Tjugo där, tjugo till. Ja, nu är vi tillbaka i vardagsrummet. Ja, jag tänkte faktiskt det är jättefint. Ja! Ja, vi har väl inte renoverat ihjäl oss direkt, men det är ju en oslipad diamant, kan man säga. Ja, som vi kan slipa tillsammans. Mira, vad tycker du? Va? Alltså, skulle du kunna tänka dig... Såg det, tjugo där. 20? Nej. Jo, mamma. Det där? Det är 20 och 20. Det är en förnötelse. Ja, och det här kan också bli ert. Han är för vår också. Ja. Okej. Okay. Det är perfekt. Eller hur, Mira? Ja, perfekt. Superfint. Ja, jag tror att det här kan bli väldigt bra. Jo, men att vi kan bli som en riktig familj. Ja, verkligen. Mm. Mira, jag tror jag vet hur du tänker. Det tror jag inte. Jo, men alltså, du står inför ett jätteviktigt beslut och det bara liksom rusar i huvudet. Det är fördelar och nackdelar. Det är, alltså, å ena sidan si och å andra sidan så. En röst kanske skriker kör! Mira. Fast bäst då. Tack. Du har rätt. Jag tycker att vi kör. Det är asbra. Ja. Det var bra. Bäst. Det gick ju bra. Det gick ju bra. Får jag ta chips? Ja. Ta popcorn. Okej. Bara ett litet tidshopp. Dit, rädda Sören, hem. Jag kommer, Sören. Jag kommer. Ja, slå det slut. Ja, det är slut. Jättegud. Härligt.